Så börjar sista varvet med nummer 1 Boles Anton och 4 Super Hemring. Tempot är fortfarande mycket dåligt, 24,5 första tusen. Bakom sitter nummer 3 Pelleboy som utvändigt har nummer 6 Kullhus Jo. Tredje paret invändigt 10 Fight for Fun utvändigt 11 Cesar Spin. Så följer Smart Money nummer 14 som utvändigt har nummer 13 Pass Force som ger sig iväg. Pass Force drar också med sig nummer 5 Al Bullor. Bakom den smyger också 15 Red Souvenir. Så blir det tempo. Kullhus Jo, mycket fort upp. Super Hemring som har gått i dödspositionen tröttnar totalt. De har kört 2000 meter efter 22,5. Det är nummer 1 Bolets Anton. På utsidan trycker nummer 6 Kullhus Jo. Bakom följer invändigt nummer 3 Pelleboy som utvändigt tar Pass Force nummer 13. Och ut i tredje spår är det nummer 5 Al Bullor. Bakifrån är det sen invändigt i det tredje paret är det Fight for Fun nummer 10. Och snett på utsidan har Smart Money och ut i tredje fjärde spår försöker nummer 15 Red Souvenir. In på upploppet är det fortfarande Boles Anton med Kullhus Jol. Boles Anton är trött, travet stämmer inte, men på Kullhus Jol gör det som drar ifrån. Det är Pelle Boy nummer 3 som försöker, men det kommer att bli nummer 6 Kullhus Jol som vinner med Anders Lindqvist som vinner V65-2.